warm welcome to Clare to speak. Thanks very much, and thanks to people for turning out. I suppose I'd like to start by echoing Julian's words and demanding a free Palestine on this most horrific of days, as we saw, or rather didn't see because of the shutdown of the internet, the most appalling war crimes being carried out on innocent civilians in Gaza. It is beyond anything I thought I'd ever see in my lifetime. Now, I'm not going to talk about Julian and how he got to where he is now, but more about why he is where he is and the importance of the fight for his freedom. Now, 12 years ago in June 2010, before my time, Julian was in the European Parliament, and this was at the height of the WikiLeaks prominence. They had just published the collateral murder video in April of that year, and he was in Brussels to talk about the work of WikiLeaks and the Icelandic Modern Media Initiative. The conference was hosted by ALDE group, which is now called Renew, admired by everybody. The Liberals to the left, the only people who ever said a bad word about him were the right-wing war hawks and the employees of the US government. And during that time, as part of his speech, he observed that he had walked past the Sakharov Prize, dedicated and named after Andrei Sakharov. Now, Sakharov was, of course, a nuclear physicist who was instrumental in the Soviet Union achieving thermonuclear weapons, and much like his counterpart Oppenheimer in the US, he was profoundly changed by the moral and political gravity of his inventions and the desperate implications of nuclear war, and he became convinced of the need for peace activism and dedicated the rest of his life for that. That made him a dissident in the Soviet Union, resulting in his persecution. And the European Parliament gives a prize every year in his name. Ironically, Julian turned out to be shortlisted for that prize last year. But I want to read out the remarks of Julian about that, made 13 years ago, because they're actually incredibly prophetic in terms of what we hear now. Because he pointed out that Sakharov was a victim of totalitarian in Russia, but he said it's not just in Russia. He went on to say, we should understand that Sakharov came from, understand where Sakharov came from in an ideological sense and why he is there. Of course, the man was a genuine hero. However, during the Cold War, there was an uneasy alliance between liberals and war hawks, between liberals trying to keep the best values of the European Enlightenment, between the press who wanted liberation for their own domestic affairs, and between those who wanted a moral stick to beat the Soviet Union. And they produced, in an ideological and political sense, the poster of Andrei Sakharov in this building. That was an uneasy alliance, and it is now gone, said Julian. The alliance between the Liberals and the Conservatives to push freedom of expression is gone. And that's why all around the world in different ways it's been wound back. Because authoritarianism, whether it's institutional or state-based, is not a friend of freedom of expression. It's inherently opposed to it, and so we have a fight on our hands. How right he was. We have a fight on our hands, no doubt about it. We are now in an age of a new Cold War, with the risk of an escalation, and the weapons of Sakharov and Oppenheimer actually may be being used. Working for peace is now more important than it ever was. And that freedom of expression, which is such a part of it, is under attack like never before in Europe. And the struggle to free Julian is the embodiment in many ways of that fight. Like Sakharov, Julian was also a physicist in his past life. He was a student at the School of Physics in Melbourne University. Like Sakharov, he was a dissident in his own hemisphere. But unlike Sakharov, the invention that Assange gave to the world was not a weapon of war. It was a massive weapon of peace. WikiLeaks, his life's work, was meticulously engineered to defend the fundamental principles of journalism, holding power to account. That was his life's work. He built WikiLeaks when the traditional institutions of journalism were spectacularly failing to hold Western governments to account with their lies behind the wars in Iraq. As he famously said,
if wars can be started by lies, peace can be started by the truth. And WikiLeaks was immediately put to that test in the Iraq War, and they did not flinch. They followed up the collateral murder video with the release of the Afghan and Iraq war logs, diplomatic cables exposing the horror of what the US was engaged in those illegal and criminal wars. He released the whole prisoner records from Guantanamo. These publications changed the face of journalism. They shifted the entire narrative about the wars in Afghanistan and Iraq. Their effects were felt everywhere, and it is for these and these crimes only that he is incarcerated and being pursued for extradition to the US, where he could spend 175 years. Obviously, he doesn't have that, but that would be the sentence the rest of his life there. What was unthinkable 13 years ago, when The Guardian, Der Spiegel, the New York Times, everybody was publishing WikiLeaks. He was being hosted everywhere as a pioneer and a trailblazer. At that time, everybody would have understood that had the US tried to extradite it then, it would have been a declaration of war on the press. But yet, here we are in 2023. What would have been impossible to imagine then is his reality now. Locked down in a high-security prison, freedom denied for 13 years, health deteriorating, legal avenues exhausted, facing extradition to the US on the crime of espionage for journalism in the public interest, abandoned by all of the mainstream political parties, by large parts of civil society, by the liberal press, most people looking away, exactly as he had always feared. Now, when we went to the European Parliament, we'd been trying to raise his case on many occasions. We've had a number of events, a number of resolutions. We have gone to visit his case when in prison. We have a list of MEPs ready to drop everything and go there now in the last stages of his legal battle. But it's ironic for me that in an institution where we hear constantly about freedom of expression and the need to protect journalists, that Europe has spectacularly failed in the case of Julian. And this really exposes what they are like. And why is that the case? Well, for me, it's very simple, because WikiLeaks, more than anything else, and the reason why he is being persecuted, is that they revealed not just individual war crimes, not just the deaths that were kept secret, but the whole truth about these wars, the daily drudgery. And I'm finding it quite emotional to be even here, thinking that as we're here, the horrible face of war that is being unleashed on innocent civilians, exactly the type of consequences that he and the WikiLeaks cables expose. These are the truths about all wars that are taking part now. He published the NATO propaganda handbook for the war in Afghanistan. It's called the NATO Master Narrative. Essentially, it's the PR strategy that was pursued by NATO in the war in Afghanistan. And he actually spoke about it at the press conference here in this city in 2010. You can still access that conference in video online. But if you go back and read that document now, the way the NATO Master Narratives, it talks about NATO member states in Afghanistan, the need to talk about a success story, to talk about unity of purpose. Always say we're making progress. Always say this is our number one priority. Say this is an operation of not of choice, but of necessity. Say that NATO is supporting Afghanistan in the long term, for as long as it's needed. We're doing it for the people, to build a new Afghanistan. Sound familiar? In the modern climate, you bet it does. Change the name Afghanistan to Ukraine. It's the exact same mantra that they're peddling here. And we saw, of course, in August 21, that it was totally lies in terms of Afghanistan. The Afghan state was a house of cards, a militarized gated community in Kabul, which collapsed. The US withdrew. They hold hostage the monies of the Afghan central bank and brutalize that country to this day with sanctions. So the lies are abandoned. And Julian made a very important speech, as far as I'm concerned, in 2011 at an anti-war rally in Trafalgar Square. And he said the goal
is not to completely subjugate Afghanistan. The goal is to use Afghanistan to wash money out of the tax base of the United States, out of the tax bases of the European countries, through Afghanistan and back into the hands of the transnational security elite. That is the goal. The goal is to have an endless war, not a successful war. And that's exactly what we see happening tragically in Ukraine. Europe stands with Ukraine. Europe stands with Israel. It's not about NATO. It's never about NATO. These are unprovoked wars. Ukraine is winning. Ukraine must win. I'm really not sure how much winning more Ukraine can take. Hundreds of thousands dead, millions displaced, cities levelled, and yet they go on. This goal clearly is an endless war, not a successful war. The European Union has spent 72 billion of your money in pursuing this war. It's about to raise to 122 billion. They spent 758 billion to mitigate the rising energy costs that they have caused by this war and their sanctions, to ameliorate the cost of living crisis, record profits for the merchants of debt, big finance making a killing. And just like Afghanistan, and just like anywhere else in war, this is an endless war, not a successful war. And Julian is in Belmarsh. The reason he's being pursued is pursued, I might add, by the entire United States government across 3 presidencies, Democratic and Republican, for 13 years, because he found a way to use truth to stop the war. That's why he is where he is. He took the press that for years had been sucking up to power, peddling their war lies for them, the press that helped to start the Iraq war, and he turned it inside out. He made journalism a weapon in the hands of the 99%. He made it a tool of justice. He stood up for the 1%, and the war profiteers, the imperial centres of power, he poked them in the eye, and in doing that, he set an example for millions to follow. And that's what we are seeing now being meted out to him. Because you can crush a man in a second, but it takes decades to crush an idea. It takes decades to crush a movement, and it is a movement, the peace movement, that is under attack as part of the attack on Julian Assange. We have to understand that. It's not just cruel and vindictive to hurt one man. It isn't about petty revenge. This is strategic. There is method in their madness. It's not just Julian they're trying to crush. It's all of us. It's the majority of people who hate war, who want peace, who want justice. They're trying to crush our hopes for that. Don't you dare is the message that they're sending. So if the US can charge a journalist anywhere in the world with espionage, use an extradition law to grab them, that establishes universal jurisdiction. It's a direct assault on the ability of ordinary people the whole world over to organise together, to seek justice, to work and forge for peace and the mutual respect and cooperation that is so desperately needed in our time. So we have a grave responsibility to the world and to future generations to give everything that we have for Julian's freedom. We have to say he has shown exceptional dedication to the principle of freedom of thought. He has made an immense contribution to the defence of human rights and the cause of peace, and he is suffering for that stance. As he said himself all those years ago, we have a fight on our hands. And we are here to say that we will not forget, we will not give up. The establishment press may have abandoned him, the mainstream political parties might say a word about him, but we won't be doing that. The legal system has failed him. Only a political solution can save Julian now. And that is what we demand in every city in Europe, around the world, in Australia, because we know an attack against him is an attack against all of us. And every one of us in a link, it's a link in a change that goes all the way to Julian in Belmarsh. As we meet now, at any time now, the last legal possibility of an appeal is before us. That could happen even before Christmas and he could be extradited. But we have to say,
whether he's extradited to the US, and that would be appalling. Where he is now is appalling, and the continuation of a legal process for many years is appalling. So our fight here is inextricably bound up with the call of the peace movement internationally for an end to war, for freedom of the press, and against authoritarianism, because despite all of the nonsense that you hear from the European Union, that they're in the battle of democracy against authoritarianism, we are in the midst of a massive authoritarian shift right across Europe, where a difference of opinion is either put down as disinformation or almost as subversive. It's politics they want to eliminate. They've just passed a European Freedom Act, which authorises the use of spyware against journalists. This is the appalling vista that we now face in this state, because all of the warnings that Julian made all those years ago have come to pass. So we're here to say we stand as a barrier on that. We stand as the voice of the great majority of humanity who stand for peace, who are anti-war, and that fight is part of the fight for Julian's freedom. So I really encourage you all to redouble your efforts in that regard. Jag är journalist utan journalistutbildning. Jag började skriva i Bengtsfors-tidningen Dalsläningen när jag var 14 år gammal. Och de tog in vad jag skrev. Och då fick jag blodad tand. Det är att försöka fånga någonting i det som pågår. Den gången var det kanske kommentarer till fotbollsmatcher. Men förmedla det. Göra det tillgängligt för andra och hoppas att de ska vara intresserade av det. Det är ju vad journalistik handlar om. Idag skäms jag över att vara journalist. Den svenska mediastrukturen är måltyst om Julian Assange. Det har varit det hela tiden. Och det fortsätter och fortsätter och fortsätter. Oberoende av vad som händer. Ta till exempel när den italienska journalisten Stefania Maurizio var i Stockholm. Det var fullt hus. Och jag skulle säga att det var, om man skulle betrakta det som en teaterföreställning, så var publiken med på noterna. Men kom det någon journalist, var det någon tv-reporter som var där, var det någon värd på tv som tyckte att man skulle bjuda in den här kvinnan? Nej. Och vad är den här kvinnan har avslöjat till exempel? Att Sverige i samspel med sin motsvarighet i Storbritannien, alltså de som har makten över arkiven, har censurerat ett nyckeldokument när det gäller Julian Assange. Det finns, detta dokument har funnits, men det finns inte längre. Och det finns inte heller dess motsvarighet i England, eftersom det handlar om en kommunikation. Advokaten Percy Bratt är den som har kunnat avslöja det här. Han har också på uppdrag av Stefania Maurizio skrivit ett brev och begärt klargörande, men inte fått ett klargörande. Vad är det som pågår i Sverige? Den här helsidesannonsen, där stod den 18 oktober i Le Monde. Försvara Assange idag. Det innebär att du försvarar din rätt att förbli informerad. Och vem har satt in den här annonsen? Det är Reporters från Frige, alltså den franska moderorganisationen till Reportrar utan gränser. Och här har man satt upp Le Monde, Guardian, Der Spiegel, El País och New York Times som ett slags stämpel på att det här är värt att bry sig om. Det var de tidningarna som Assange vände sig till som publicerade avslöjandena 2010.
Men vad var det som hände sen? De här tidningarna brydde sig inte om vad som hände med Assange. Han utnämndes till en skurk. Han förtalades. Han detroniserades på alla nivåer. Men nu är de plötsligt på andra sidan. Jag ska läsa här vad som stod den 8 december 2022 i den publicerades först i Truth Out, som är en hemsida som jag kan rekommendera att titta på. In a stunning development earlier this week, the New York Times, The Guardian, Le Monde, Der Spiegel and El País signed a joint open letter calling on the US government to dismiss the Espionage Act charges against Julian Assange for publishing classified military and diplomatic secrets. Publishing is not a crime, the letter states. The US government should end its prosecution of Julian Assange for publishing secrets. Men, och detta noteras i svenska medier, jag har inte sett det refererat. Och min egen underbara gamla tidning, där jag arbetade i 16 år, Dagens Nyheter, där du på varje första sida kan läsa att de står för upplysning. Jag spyr över att läsa detta. När de inte beskriver vad som händer med Julian Assange så är det ett brott mot mänskligheten. För vad är det han har gjort? Han har avskaffat journalistiken som mellanled. Han har gett vem som helst direkt tillgång till amerikanska hemliga militära dokument. Och där man kan läsa hur USA beskriver sina egna krigsbrott. Man kan få detaljerade beskrivningar av mord på civila. Är detta inte värt att notera? Är det inte värt att säga att den som har gett mänskligheten den här tillgången är en hjälte? En historisk märkesfigur. För vad var det Assange gjorde? Han avskaffade inte bara journalisten. Han gav så att säga oss alla direkt tillgång till vad som han gjorde. Han avskaffade den nationella ramen kring vad som är värt att skriva om. Vi ska i Sverige få läsa från ett svenskt perspektiv. Men vem definierar det svenska perspektivet? Är det vi som gör det? Nej. Vi har gått med i NATO utan någon som helst diskussion. Det är en arrogans i makteliten som jag aldrig trodde jag skulle behöva uppleva i mitt liv. Ett brott emot demokratins grundprincip som är att de som lever och verkar i det här landet, inte bara de som är medborgare, ska ha inflytande över landets öde. Och då ska jag säga någonting. Det är också så att svenska journalister har missat a good story. Jag har här framför mig, jag tryckte ut det här, Heimildin, som är en isländsk tidning. En beskrivning av en fullständigt absurd historia. Där USA trodde att de skulle kunna påverka den isländska regeringen genom att komma med ett vittnesmål ifrån en person, Sigurdur Thordarson, som hade varit inblandad i Wikileaks på ett mycket tidigt stadium, men inte egentligen haft särskilt mycket med att göra. Som sen kom med fantastiska falska beskyllningar. De skickade 3 FBI-agenter för att träffa den isländske inrikesministern för att övertala honom om att detta skulle bli en sak för den isländska regeringen.
Han insåg det absurda och tackade nej. De åkte hem med oförrättat ärende. Men vad var det man försökte göra? Man försökte kasta in skvaller, beskyllningar i kompotten för att förstöra Wikileaks rykte. Det var det som den här mannen, som för övrigt döptes till The Teenager. Han ser i och för sig ganska ung ut, men han var faktiskt 27 år när det här hände. Och han har sen erkänt alltihopa, att han har kokat ihop en soppa på en spik. Varför har inte svenska medier skrivit om det här? Så alltihopa har kunnat följa på isländska medier, förutom att det är välkänt i den amerikanska diskussionen. Och då ska jag komma till den kanske allvarligaste delen av det här. Det här är en bok som är skriven av den amerikanske huvudåklagaren i Nürnbergrättegången, Telford Taylor, US Chief Counsel at Nuremberg. En legend, därför att det var USA som drev fram att det blev en Nürnbergrättegång. Och det var den här mannen som var den drivande kraften, som lyckades få amerikanska politiker att acceptera den här idén. Nuremberg and Vietnam, an American tragedy. Att Vietnam var USAs utflykt mot Nürnbergrättegången, det vill säga det som begicks i form av krigsbrott i Vietnam, var dömbart om det hade blivit en ny Nürnbergrättegång. Det som nu Julian Assange har avslöjat, det som vi själva kan läsa på de här dokumenten, det är ännu mycket värre krigsbrott. Dottern till Telford Taylor, vi kan läsa henne på nätet, hon är en av de mest drivande krafterna i USA som driver frågan att USA ska anklagas för krigsbrott. Tack så mycket. Man kan ju fråga sig så här, ska man verkligen ägna sig åt en enda människas öde i denna värld när så många tusen människor dödas oresonligt på olika håll i världen? Och mitt svar blir att det ska man göra i det här fallet, för Julian Assange står för någonting som är allmänmänskligt och som gäller oss alla, nämligen möjligheten att utöva det fria ordet. Han har inte valt, som vi har förut, han har inte valt klassisk journalistik, utan han har gått bakvägen istället. Och det gör han nog med all rätta, för att personer, jag måste säga, vi som är åt vänsterhållet till exempel, vi har ju mycket svårt att komma fram i dagens journalistik. Jag känner väl till det, för att det var lätt för mig att få bli publicerad i Dagens Nyheter på Olof Lakrans tid. Men jag kan tala om att nu är det helt omöjligt att komma in i den tidningen. Och jag är ju ingen revolutionär eller kontrarevolutionär, men det räcker med att man har åsikter som är en aning avvikande för att man inte ska komma in. Och redan på Arne Ruths tid så var det svårare. Det var lättare på Lakrans tid, och sen har det blivit allt svårare, och nu är det omöjligt att komma in i tidningen. Så att Assange var en annan ting. Han gick in och avslöjade helt enkelt makten, inte med orden utan genom att läsa av vad de höll på med. Och det är ju en rebellistisk metod. Det är inte bara en argumentation för det fria ordet, utan han utmanar politiken.
Han klär av politiken dess råa verklighet och visar det för oss människor. Det är en fullständigt enastående prestation som han står för. Och den har han fått lida för. Och då är det lite som du sa, han lider för vår skull, alltså för att vi ska kunna få reda på i alla fall något om vad som pågår bakom kulisserna. Vi har ju våra egna personer, svenska medborgare som sitter fångna länge för det fria ordet. David Isaac och Gui Minhai i Kina. Men det är ju två totalitära stater där det inte finns någon yttrandefrihet eller rättssäkerhet. Där man inte kan förvänta sig något annat. Men vi bor ju ändå i en del av världen där det ska finnas en viss frihet. Och den håller nu på att begränsas allt mer. Och då går det till så att man börjar med en händelse som många uppfattar som hemsk. Och sen tar man chansen att via den händelsen dra åt tumskruvarna. Typiskt exempel är ju 9/11 som var en fruktansvärd sak. Men då satte man igång med insatser för att begränsa människors resande och undersöka människor på alla ställen när man försöker komma över gränserna. Och det kommer ju då innefatta betydligt större delar av mänsklig verksamhet än vad som den här händelsen utgjorde. Och de här begränsningarna, de blir ju kvar. De blir ju kvar alltså åratals eller decennier efter det här hände. Det går ju inte att ta tillbaka någonting. Går det naturligtvis, men det är väldigt svårt. Alltså. Har man introducerat det här, då kommer det att vara kvar. En annan sak är ju nu de här gängkrigen i Stockholm. Ja, nu då anser man att nu kom in med en ny lagstiftning här. Vi har en angiverilag till exempel. Att vi ska avslöja personer till exempel som vistas i vårt land utan uppehållstillstånd. Det ska arbetsgivare och skolor och så de ska avslöja sådana individer. Och det andra är till exempel visitationszoner. Man ska kunna gå in i områden där man tycker att det är stor oro och visitera människor. Det är någonting som är nytt för svensk vidkommande överhuvudtaget. Det närmar sig väldigt mycket polisstatens metoder. Och nu det sista som jag tycker är också väldigt roligt att höra. Greta Thunbergs rörelse Fridays for Future. Det är ungdomar som kämpar för ett bättre klimat. Och nu har de yttrat sig också när det gäller Palestina och Israelkrisen. Och då kallas de här unga människorna, de här små antisemiterna, ungefär som det är insekter, va, som bara för att de har framhållit det lidande som finns på den palestinska sidan och kanske inte i den mån som det krävs åtminstone i svensk press betonat i synnerhet Israels lidande. Utan de har kanske framhållit det och då får de här tillmedlen som jag tycker är förskräckliga. Så att det är onda tider som vi befinner oss i. Och om vi sen återkommer till, då kan jag inte ha min roll som läkare mera också kanske. Det sätt som Julian Assange har behandlats under sin frihetsberövade tid tycker jag har varit, naturligtvis, den har varit omänsklig helt enkelt. Den här långa tortyren att hållas fängslad utan att veta vad utgången ska bli, va? Och utan att veta direkt vad han är anklagad för. Men ändå ha över sig detta att det kan innebära att jag blir inlåst för gott i ett annat land. Det är ju högsta graden av, det är avancerad tortyr som han utsätts för. Och då tycker jag faktiskt, och jag avslutar med det, att Sverige och inte minst mitt eget parti, Socialdemokraterna, har ett särskilt ansvar i det här fallet. För det var vi som bjöd in Assange till Sverige. Och det var i den organisation som jag är medlem, Tro och solidaritet, eftersom jag är troende kristen också. Så jag tillhör den organisationen. Och
Jag var inte med vid den inbjudan alls, men det var vi som bjöd in honom och där startade Julian Assange problem och sedan dess är han fast då, sedan 13 år i rättssystemet. Och det var vi som utgjorde inledningen till det. Så jag tycker att Sverige och inte minst det socialdemokratiska partiet har en utomordentligt stor anledning att speciellt stödja Julian Assange nu. Så man kan gottgöra lite om man har utsatt denna fantastiska människa för. Tack så mycket. Thank you, Sven. We do agree with you. Tycker det ansvaret bör Socialdemokraterna ta. I think we have listened to some speeches, so we will have a song. And Jan Hammarlund will come and he will sing a song that is called, very good for the occasion, Open Up the Jailhouse Door. It is an awful place. I just picked it up. There was a time when only crime would merit such disgrace. But now if you should chance to say you want to see a better day, you're liable to be put away with bars across your face. Open up the jailhouse door. Open up the jailhouse door. Open wide for democracy's inside. And we need her as we never did before. The heroes who fight for peace and bread, they should be given glory, but they're given chains instead. And if you want good company, for goodness sake, don't look at me. We're all put under lock and key, for fear we might be read. Open up the jailhouse door. Open up the jailhouse door. Open wide for democracy's inside. And we need her as we never have before. It's lonely within those prison gates. And liberty's a prisoner too, languishes and waits. But when she hears our voices sound, she'll know we've got reaction down that wants to make a prison ground of all the present states. Open up the jailhouse door. Open up the jailhouse door. Open wide for democracy's inside. And we need her as we never did before. Alltså, ni får ursäkta mig, men det är taxin, alltså någon har glömt en telefon i taxin och de ringer från taxin. Så jag tar Lena. Okej, Sigyn måste gå för att det är och hämta en taxi som hon
har glömt telefon har glömt en taxi. Lena Kallenberg. Stora applåder. Ja, tack så mycket för den sången. Vi kan verkligen behöva styrka oss i dessa tider. Hörs det bra så här? Ja. Kära vänner av yttrandefrihet. Tänk om jag går till biblioteket. Ja, det händer ju ganska ofta. Och så finner jag att en bok som jag vill läsa inte längre finns tillgänglig där. Och det är på grund av otillbörlig påverkan utifrån. Nej, jag skojar inte. I en undersökning som heter Biblioteksrapport 2023 framgår att biblioteken utsätts för regelbundna och förmodligen organiserade attacker från Sverigedemokraterna. Ja, de vill censurera bibliotekens utbud av media i alla former. Också lägger sig i programverksamheten, vilka som ska medverka där, sådana som jag till exempel, och andra. Ja, det här förvånar åtminstone inte mig, men dessvärre visar den här undersökningen att allt för många bibliotek, de rättar sig efter de här åtgjutningarna. Jo, det här har pågått i ett par års tid. Yttrandefriheten på biblioteken är en väsentlig del i den fria åsiktsbildningen. Och det har föranlett min organisation, Författarförbundet, att kraftfullt kräva av regeringen att agera för att den demokratiska ordningen säkerställs på våra folkbibliotek. Ja. Författarförbundet, vi har också funnit det nödvändigt att tillsätta en arbetsgrupp för yttrandefrihet. Ja, mina vänner, det kan synas absurt. Men vi befinner oss i en tid när snaror kastas ut allt tätare kring våra demokratiska fri- och rättigheter, och innan vi vet ordet av har de dragits åt. Ja, yttrandefriheten, den måste alltid försvaras, den sköter sig inte själv. Det har historien visat oss. Till exempel 2009-11 ifrågasattes den i en statlig utredning som skulle undersöka, jag citerar, om vi i längden bör behålla grundlagsregler som tryck- och yttrandefrihet. Slutcitat. Det gäller att anpassa oss till andra EU-länders modell. Det är det här handlar om. Våra älskade folkbibliotek som vidgar våra vyer, som folkbildar oss, och de betraktas som farliga. Medan fördumningen i den allomförhärskande skräpkulturen tvättar vettet ur hjärnan hos folk. Jag tänker om jag vill läsa en tidning och finner den nedlagd. Efter årsskiftet kan stödet till pressen bli högst sporadiskt eller upphöra helt. Hoppsan, jag kanske dricker lite för mycket eller går på ett möte som informerar om Hamas. Då kan jag riskera att bli anklagad för bristande vandel. Mitt svenska medborgarskap räddar mig förmodligen än så länge. Men värre går det för de som inte är svenska medborgare. I Tidöavtalet, ni vet, mellan regeringen och SD står att, jag citerar, bristande vandel ska kunna vara en grund för att utvisa utländska medborgare. Alldeles nyligen uttalade migrationsministern Maria Malmer Stenergard att man har skyldighet att uppvisa respekt i förhållande till grundläggande svenska värderingar och inte i handling missakta befolkningen. Exakt så, sa hon. Så om en blatte snackar skit om Jimmy Åkesson, då åker han ur landet. Va? Så här går de på, regeringen och SD, och snickrar vidare i sin brunfärgade lilla låda för att ta fram ännu fler såpala inskränkningar i demokratin. Utredningar pågår, lovar migrationsminister. Hotfullt, säger jag.
Ja, det här är en moderat politiker som uttalar sig så skamlöst med ett vokabulär direkt kopierat från 30-talets nazism. Varför plockar inte journalisterna ner henne? Jo, jag tror att självcensuren brer ut sig i kåren. Av egen erfarenhet kan jag vittna om hur obehagligt det är att komma i konflikt med den tidning man medverkar i. Här fick jag höra att jag skulle skriva mer nyanserat och balanserat om demokratiministern som ju lydde EUs beslut och censurerade ryska media så att vi i Sverige inte får tillgång till dem. Nej, jag kramar inte Putin för att jag försvarar rätten till allsidig information. Man får skilja på sakerna. Min position som frilansare, den stod på spel. Så jag la mig och valde att skriva om ett annat ämne. Och jag kan inte tro att jag är ensam om detta. Hur går det annars att förklara den flathet som vi känner? Men oj, tänk om jag har brutit mot lagen om utlandsspioneri. Det vet jag att jag har. I gott sällskap av andra. Till exempel Anders Kompass, om ni kommer ihåg, den diplomaten som stängdes av från sin FN-tjänst för att han avslöjat sexövergrepp på barn i Centralafrika. Ja, riksdagen röstar ju igenom den andra grundlagsändringen som krävs för att släppa lös den här lagen om utlandsspioneri, som gör det fritt att åtala skribenter, media och våra källor som avslöjar hemliga uppgifter om USA och andra länder som Sverige samarbetar med. I och med det har det tidigare offentligskyddet i svensk lag upphävts. Ja, man behöver inte ha för avsikt att gå främmande makts ärenden. Det räcker med att befatta sig med sådana här uppgifter. Hemliga tvångsmedel, ja, de ska få användas allt flitigare utan misstankar om brott. Polisen kan få avlyssna de som har tystnadsplikt som skribenter och redaktioner, vilket kommer att underminera allmänhetens förtroende för dessa. Vem kommer att våga berätta något för en journalist? Vi låter oss ej tystas i denna tysta tid. Ja, så skrev ju Wolf Biermann på sin tid. Låt oss ta det till oss. Jag tror ingen överblickar situationen på våra media idag när det gäller de här frågorna. Och någon organisation, typ Pen, borde faktiskt undersöka saken. För vad händer om vi som skriver inte berättar om våra erfarenheter för någon? Vad betyder det för yttrandefriheten idag? Den som vi så gärna hyllar. Så håll ögonen öppna, för det finns möss i regeringsskafferiet som knaprar på våra grundlagar som snart liknar schweizerostar. Vi som skriver i hela världen måste fatta att Julian Assange kamp också är vår kamp. Tack så väldigt mycket, Lena. Och jag tror att de här frågorna som Lena har tagit upp verkligen är sånt som vi måste diskutera och diskutera vad vi ska göra och så. Så väldigt bra. Och vi har en programpunkt kvar innan det ska bli en frågestund. Och Håkan Julander har skrivit en alldeles ny dikt till idag. Tack Sigyn, tack alla tidigare talare. Vad synd att Clare inte är kvar. Jag har ju skrivit den här på engelska för henne. Ja. Men så ni får, men det är faktiskt det är nästan lättare att skriva på engelska för att det inte är ens eget språk. Så och så bör man inte, jag vet inte, man kan skriva lite fel och det gör inget för det blir poesi. I alla fall, jag träffade Gunilla här på tunnelbanan för någon vecka sedan och hon tipsade mig att kolla på en video som Yanis Varoufakis har spelat in när han
och Roger Waters och Stella Assange hade varit hos Julian här bara för några veckor sedan, och han pratade om att han såg i Julian, det fanns en liten kernel av self-expression, eller hur han uttryckte det, men att det är bara liksom en liten kärna kvar i honom. Men det är en kärna, ett frö som kan växa upp till någonting, om ni förstår symboliken. Och jag utgick från det när jag skrev den här dikten, och så jag kallar den The Kernel. Alltså The Kernel, då kärnan, och inte översten som är rätt. Okej, det går så här. I know a man who slowly dies for your right to know. Inside of him a kernel lies, the seed who needs to grow. The punishment of Julian is also our oppressions. Our punishment till where and when we start to ask real questions. Why we let dictators rise who lie and cheat and steal, with rules-based orders terrorize the world and sense of what is real. We learn to censor what we know, a mental Nord Stream pipeline below. We cannot bear the shocking truth of who we see kill Gaza's youth. We better think Assad is Satan, chemo bombs his moral stating. All the ISIS Taliban were not a sickened US plan. Russia kidnaps Russian kids and China sterilizes Muslims. North Koreans are cannibals, the Palestinians animals. The seeds of lies have spread like weeds on fertile grounds on internets. They're growing all the lies we need to make democracy a threat. Collective West has turned insane. The truth is played by Google feeds. They vaccinate the human brain to follow phony narratives. We shall not see the world as whole, the greatest heroes thrown in jail. It's blasphemy on human soul. How many years for skipping bail? The terror state of mind turns gross with cancel culture USA. The censorship must come to close. They know we know it's not okay. We must attend this speck of hope, this tiny kernel filled with worth. If Julian Assange can cope, a tree of truth will root to birth. Destroy the Belmarsh prison walls. Release the candor we possess. Our voices brave, for justice calls. The kernel inside Julian bless. We also have it inside us. The seed that blossom out of night will grow by love and us discuss, and soon our life will come to light and grow and leave aside incompetent gerontocrats from deep state demons' secret hide of genocidal Democrats. I know a man who slowly dies for your right to know. Inside of him a kernel lies, a seed who needs to grow. It can only grow in light outside the prison cell. We have to pick it up all right and plant it where it grows up well, to freedom, faith, and dignity. It grows and lives enhance. The seed that grows in liberty for Julian Assange. Tack så mycket.